Alltså ni vet, att sitta här ute och starta sin fucking vlogg. Solen har börjat gå ner, himlen börjar bli rosa och man känner bara så här: hur hamnar vi här? Det är helt jävla fantastiskt. John håller på att försöka lägga barnen, vilket är otroligt skönt att jag fick lite ledigt ikväll. Så att jag har precis duschat. När det är semester, jag låter typ alltid mitt hår bara på självtorka. Och jag kan verkligen säga det, att äntligen börjar typ jag känner mig som mig själv igen. Min kropp börjar mer och mer liksom kännas starkare efter liksom 2 tajta graviditeter. Och någonting som jag också börjar känna, det är att mitt hår börjar komma tillbaka. Alltså jag har inget löshår längre och jag har fått tillbaka min tjocklek. Kan ni förstå att det här är mitt egna hår? Alltså jag har alltså en päls till hår. Så jag har verkligen så mycket hår. Dels på grund av hormonella förändringar, men också när jag har haft tajta tofsar och sånt, att jag har fått de här vikarna. Så jag blev ju besatt att hitta liksom bra produkter för mitt hår. Och till exempel om ni sitter där nu och känner så här: fan, jag har också håravfall, jag tappar hår, jag har vikar. Går det här att lösa? Ja, det går. Kolla på det här. Förlåt, men ser ni det här? Ser ni att det börjar komma hår nu i mina vikar? Jag vet att jag har en stor panna och allt det här, men de här vikarna, de har äntligen börjat komma liksom, de är inga vikar längre. Alltså nu börjar mitt hår komma ut igen. Och jag ska berätta allt hur det här har gått till. Och 2 produkter som jag har älskat. Om vi ska börja med håravfall och mina vikar, så är det den här produkten. Det här är Kerastase Genesis-serie. Och de har ju en serie med liksom shampoo, balsam, inpackning och allting om man verkligen vill jobba på håravfall. Jag har verkligen blivit kär i det här serumet. Öppnar håret, lägger in, öppnar håret, lägger in. Ungefär 4 sådana per dag, en gång per dag. Så ni kan lägga det i handdukstorkat hår, ni kan lägga det i torrt hår. Så antingen när ni går och lägger det på kvällen, som jag kommer göra idag, eller när ni vaknar på morgonen. Det är liksom helt upp till er. Men en produkt till som jag har blivit helt besatt av, som jag har använt faktiskt i många år, så det är ingen ny produkt, det är det här 8-hour night serum. Jag kan säga det, att det här är ett serum som verkligen gör magi. Och det här är ett serum som verkligen återfuktar ditt hår. Känns till exempel håret torrt, det behöver glans, det behöver liksom återfuktning, så är det här ett serum som verkligen så här boostar ditt hår till max under natten. Så när du ändå ska gå och sova, lägg i det här. Och det här ska inte i skalpen, utan det här ska i dina längder. Så att du lägger i längderna och topparna. Du lägger det aldrig liksom här i botten, utan det här jobbar liksom på längderna för att få tillbaka en fukt och en glans. När jag började använda båda de här blev jag tipsad om. Den här som sagt, för jag har säkert använt den i 2-3 år nu skulle jag säga. Men den här blev jag tipsad om och kände så här bara, men funkar det verkligen? Och jag kan verkligen säga att den funkar verkligen. Jag är inne på min andra flaska och jag har snart använt hälften även av den här. Och jag tycker att den är dunder, alltså verkligen. Vanligtvis så brukar jag göra så att antingen tar jag båda på kvällen, som jag kommer göra idag, eller så gör jag så att jag använder den på kvällen i längderna och så lägger jag den när jag vaknar i liksom hårbotten. Och med båda de här produkterna vill jag faktiskt säga det, att det är inte så att håret blir fett eller känns tungt eller på något sätt så, utan det lägger sig liksom bara som, alltså du märker det inte ens, och de doftar otroligt. Alltså någonting som Kerastase är otroligt duktig på, så är det dofter. Kom närmare så ska Elin nu som filmar få lukta och så får ni höra hennes reaktion. Oj, fräscht. Nej, alltså Elin. Väldigt fräscht. Jag älskar det. Alltså jag kan säga så här, jag är besatt av den här lukten. Jag ska visa exakt hur jag applicerar det. Men ni vet, när jag har lagt det här till exempel då på kvällar och går och lägger mig. John har flera gånger bara så här: vad är det som doftar så gott? Och jag kan säga ett tips från mig. När man inte pallat tvätta håret, men man vill gå och lägga sig lite fräsch bredvid sin partner. Då kan jag säga att så många gånger jag har gjort det här. Och man doftar som man har varit hos frisören. Det doftar otroligt. Alltså båda de här produkterna doftar otroligt. Och Elin, nu ska du få känna på den här. Så det här är ju det här 8-hour serum. Och den ser ut så här. Kom nära. Den här är nästan ännu bättre, Elin. Oj, den gillade jag mer. Gjorde du det? Ännu mer, ja. Men den där var mer, den första var mer fräsch. Den här var mer, lite mer nyduschad. Ja. Alltså så. Nej, den här är helt otrolig alltså. Den här lägger jag då i hela mitt hår. Jag älskar alltså den här. Och den lägger du i hela håret, i längderna, kramar in det liksom i topparna. Och du kommer vakna upp och känna att ditt hår inte längre är liksom torrt. Och det ser inte liksom slitet ut. Så till exempel har ni ett slitet hår, ni kanske har blekt mycket som jag har gjort i mina dagar, eller ni har varit gravida eller andra liksom hormonella förändringar. Båda de här produkterna gör verkligen susen och de gör verkligen det de ska göra. Alltså jag älskar. Eller kommer snart att lukta på mitt hår. Men jag ska först bara visa också hur man applicerar den här. Och då brukar jag ta så, lägga så, massera in.
Den här kan ni använda som en kur om ni bara vill ha liksom som en så här riktig boost. Eller kan ni använda den då och då för att underhålla ert hår. Jag använder ju verkligen den här varje dag, året om, hela tiden. Den är liksom för bra för att bara ha någon gång då och då. Nej, alltså jag älskar de här 2 produkterna. Så nu känns huvudet och håret fräscht och jag doftar otroligt, vill jag faktiskt säga. Nu ska jag packa upp väskan för imorgon åker vi mot Key West och jag är så taggad. Men innan vi avslutar, kolla på den här solnedgången. Skugga. Ge mig skugga. Åh, fy fan. Det här med att promenera makes no sense. Folk som promenerar, ni borde tänka över besluten i ert liv. Ni går utan mål. Jag glömde med sätta på mig liksom gympaskor till en fin klänning för att vi skulle gå. Det är Miami, vi går längs Miami Beach. Det här är mysigt, det här är trevligt. Det är absolut varmt. Vi kan ta Uber hem, för att jag orkar nog inte heller gå en till. Men det är ändå sjukt att det här är i december. Alltså ja exakt. Och det är ändå liksom 25-30 grader på dagarna. Och väldigt fuktig värme. Borde flytta till Miami. Nej men nu får vi lugna oss. Jag vill inte flytta till USA, speciellt inte när Trump är här. Då får det vara. Med det sagt säger jag välkommen till en ny vlogg. Vi skulle åka till Key West. Saker och ting hände och jag berättar allting snart. Men först, lunch på Pura Vida. Promenaden älskling. Promenaden vet jag inte, men vet du, jag tog mig fram. Oh my god! Elin, minns du i Korea att vi tog banankaffe? Det finns typ här, banana brew. Espresso, oat milk, banana, they cinnamon. It's always flirting. Beautiful. Beautiful. Alltså, jag och Elin bestämde oss för att dela på en salmon wrap och en greksallad. Alltså, jag förvirrade Elin. Elin och jag bestämde att vi skulle gå på en toasted chicken wrap. Och sen var det jag som bara, Elin, ska vi testa laxen? De rekommenderade den här inne. Man ska lyssna på sin egen magkänsla. För den här smakar för mycket hav för både min och Elins del. Men greksalladen, otrolig. Kakan otrolig. Lemonaden otrolig. Stället otroligt. Älskar Pura Vida. Alltså jag skulle ta en fin bild i den här nya klänningen som jag har köpt. Fick jag Caesar-dressing över hela mig. Jag hade Jalen i knät. Och han tog såsen och jag ser när det händer. Jag bara, nej, Caesar-dressingen. Och så ser jag hur det bara ramlar ut min klänning. Jag bara, ja, det var det. Hon ligger däckad här fortfarande. Jag har lagt upp benen på stolen. Så yes. Men nu ska vi börja gå. Vi har ätit upp. Det var otroligt gott som sagt. Men nu ska vi gå och tillbaka till poolen. Man kan inte få melonerna, man får melonvatten. Se poolen där. Killen med tatueringarna. Ryggtavlan. Kolla hans guss. Vad är det med det? Kolla. Alltså det är väldigt mycket tuttor och rumpor här. Men det är ju otroligt att kolla på. Alltså jag är liksom mer imponerad än vad John är. Jag är så här, oh my god John, kolla på den där röven. Kolla på den. Wow. Nej, jag vill inte kolla. Det här är John då, det här är John. Nej. Jo. Men jag är likadan. Varför är det alltid så att när jag väl får familjen att gå ner till solen, till poolen, då har det blivit molnigt och klockan är typ så här läggdags. Alltså, ja men är det möjligt att det ska behöva ta så här 6 timmar innan man kommer ut? Den där byggnaden täcker poolen. Men alltså jag undrar på riktigt så här, känner ni så här, ni som har en familj, brukar det ta liksom en hel dag för att komma ut? Jag förstår inte, kan vi inte bara klä på oss och gå? Vad är det som alltid tar sån tid? Jag fattar faktiskt inte. Ja. Okej Ivy, ska vi bada? Va? Mamma ska bada och leka hajen. Wow! Solen kommer! Yay! Det är molnigt, klockan är typ 3 på dagen och mitt barn vill inte bada med. Men ni vet, det är bara inte, ingenting blev som planerat. Nej, jag har hört det nu. Du vill bada med pappa?
Ja, absolut. Jag orkar inte mer. Alltså jag är helt slut. Och som sagt, vi skulle till Key West. Allt var planerat, bilen var hyrd, hotellrummen var bokade. Ivy, vill du inte bada med mamma? Du vill bada med pappa? Okej. Alltså jag ser i kors för att jag är så trött. Alltså jag blir bara så här, när vi var på kryssningen, då sov barnen så bra. Ivy började sova hela nätter. Nej, Ivy. Jalen började sova hela nätter utan att liksom vakna en enda gång och vilja ha mat. Och det har aldrig hänt. Så det här var liksom första gången som vi sov. Från att de somnade vid typ 6-7 till att de vaknade vid 7-8. Så sov de båda hela nätterna. Så vi sov så bra när vi var på kryssning. Och sen när vi kommit hit nu, vi sover inte bra kan jag säga. Jalen har velat ligga på mig eller John. Och plus att Ivy kommer upp till oss på nätterna. Så alltså jag har inte sovit på så många dagar nu. Så jag är helt död. Men som sagt, vi skulle åka till Key West. Vad säger du, Ivy? Ska du byta om då så att du kan sätta på dig och bada med pappa? Alltså Ivy, trots om allt. Du vet, alltså jag tror att jag ska göra en vlogg. Det gör jag allt tvärt emot Ivy. Jag ska typ säga så här. Ivy, du får inte bada. Och då kommer hon vilja bada. Eller Ivy, du får inte äta upp maten. Då kommer hon äta upp maten. Ivy, du får inte gå och sova nu. Hon kommer gå och sova. Ska vi testa en vlogg och göra en sån här vlogg där vi är tvärt emot till barn i den här trotsåldern och se om det funkar. Jag ska faktiskt göra det. Så det är ett litet ultimat test tänker jag. Men skit i det här nu. Vi skulle åka till Key West. Allt var bokat som sagt. Och sen igår kväll så var vi ute och käkade på det här stället. Så nice ställe om ni är i Miami för det första. Och där var det kändistätt kan jag säga. Så vi såg både Cardi B med hennes kille. De satt och käkade liksom i bordet typ några bord bort från oss. Ronaldo som John var ett fan av såklart. Så att alltså det var kändistätt på det här stället kan jag säga. Så det var nice, men då kom vi fram till och bara, vänta lite nu. Ska vi åka till Key West och åka bil i typ 4-5 timmar med 2 små barn? Vad har vi tänkt? Vad tänkte vi med? Jag vill verkligen åka till Key West, men sen bara, nej men det är inte optimalt med barnen. Så vi bestämde oss sent igår kväll att bara, fuck it. Vi stannar hemma, mamma och Lars får åka och jag och John stannar hemma. Och då har vi istället bestämt att imorgon åker vi på en liten tur och kollar på krokodiler i Everglades. Så det är jag faktiskt taggad på. Det är ju en riktig så här, turistgrej också. Men jag tror att det kommer bli riktigt häftigt faktiskt. Alltså att se fria krokodiler. Det har jag faktiskt aldrig gjort. Så det ska bli jättekul. Men vi får se om den här ungen snart bestämmer sig för att bada. Annars kan vi lika gärna gå upp till rummet snart igen. Vi gick ner för att hon skulle få bada. För hon har tjatat om att bada. Och sen när hon kommer ner. Nej, jag vill inte bada. Man bara, men snälla. Hoppa i nu för i helvete. Nu är vi ju här. Och sen är det också så roligt. Återigen där med trotta. Jag vill bada med min pappa. Jag vet ju att jag är roligare att bada med. Det är jag som leker med henne hela tiden. John är ju så här, går ner och doppar sig lite och sen går upp. Jag är ju den som är kvar i en timme och leker hajen och krokodilen och allt med henne. Det är bara trams där. Det är trams. Men vet ni vad? Det enda jag känner för nu det är att lägga mig här, sova en kvart och sen ska jag bada. Så vi hörs om en liten stund så får vi se om hon badar. Men jag ska i alla fall bada i barnpoolen. Absolut. Shark, baby shark, John, rädda mig. Men jag skulle ju... Babies take over. Hallå, ta barnen. De älskar det så mycket, de bara inte kan hålla sig just Nej. så här. Nej, Baby de kommer shark, och... Pappa, kan jag få vara i fred en sekund? Baby shark, hej, baile gille, baile, Kan jag få vara i fred en sekund? Det går inte. Kan inte jag få vara i fred lite? Får jag vara i fred lite nu? Baile mot. Hallå, men snälla. Rida, ranka, este heter Bianca. Rida. Hallå, jag skulle sola. Så snälla. Baby shark, John, ta barnen. Nej, jag kan inte ta dem, de älskar det så mycket. Kör! Alltså jag har inte fått sola i 5 minuter. Jo, det har du fått. Nej, sluta. En kvart. Hallå. Rida. Habibi. Aj. Hallå. Varför är allt kaos här? Nu får ni gå. De vill inte.
Ivy, kan mamma få ligga här lite själv nu? Eller gå inte av. Vad du än gör. Gå inte av. Hallå. Mamma stryper sitt eget barn. Ivy. Ni måste ha den! Va? Ni måste ha Varför det? Ja. den fåglarna. Han jagar fåglar. Fåglarna kommer ja. Ja, hej då. Hejdå. Och nu är det skugga. Alltså han jagar verkligen de här fåglarna. Du får inte ramla ner Ivy. Jag får göra med. Du får inte ramla ner Ivy. Jo! Nej! Jo! Nej! Jo! Nej! Jo! Men alltså från ingenstans så blev det liksom storm här nere. Alltså kolla havet. Alltså det börjar liksom blåsa. Alltså kolla in palmerna här nere. Folk springer på stranden. Alltså från 30 grader och liksom strålande sol så började det spöregna och alltså verkligen blåsa. Alltså det ser ut som det kommer komma en... Nej alltså ser ni regnet? Regnet åker dit. Kolla Oh my där. god. Kolla där. Oh my Det är god, helt- tänk om det kommer en helt- tornado. Kolla där, helt blått. Ingenting. Och så vänder du bara... Ser du regnet? Nej men gud, ser du? Alltså, jag åker rakt åt sidan. Ja! Hallå, oh my god John, om det blir en tornado. För du vet att det är jättemycket tornados här John. Och det är typ tornadosäsong nu. Men alltså det här är det sjukaste. Alltså från som sagt 30 Gud, grader. är det inte farligt att vara Och så sol. här upp då? Men sluta Vi är på säga så här, 29:e Ellen. Sluta våningen. säga inte så här. Nu är vi ju här. Alltså det gick från den sekunden så började allt bara blåsa. Och alltså regnet, jag vet inte om ni ser i kameran men det åker åt sidan för att det blåser så mycket. Alltså folk springer på stranden. Nej du får inte ramla ner. Jag får göra med. Du ramlar ner Ivy. Jag får göra med. Ta inte ut handen Ivy, du får inte ramla ner. Jo! Nu blev det ju kallt. In så värmer vi lite te. Och stänga av AC. Nu vart det ju kallt. Vad hände med sommaren? 30 grader och sol till typ 20 och blåst och spöregn. Har du bajsat? Då ska vi lösa det också. Alltså vänta lite nu. Nu tycker jag det blir ännu mer obehagligt. För nu ser man inte längre skillnad på vatten och himmel. Alltså det är som att molnen bara kommer längre och längre ner. Så det känns som att det är en tornado. Och jag tycker att det är jätteläskigt att vi är så högt upp nu. För där ser ni ju. Ni ser ju hur molnen börjar ta över där också. Elin, det måste du säga att du ser. Ja. Ja. Alltså det är som att de går ner. Ja, det är som att de kommer jättelångt ner. Och där får man himlen. Och man såg himlen hela tiden. Men nu ser du ingenting. Har Men ju vem en ringer man? service number. Ja, men typ. Var är Jayla? I toaletten? Du vet ni barn, nu när det är så här busigt väder ute, då tycker jag vi tar ett bad i badkaret. Okej? Och så tänker jag, imorgon så ska jag visa er hur lägenheten allt ser ut. Men just nu är det kaos. Så vi tar en liten house tour imorgon. Okej hörni, ny dag. Det vart aldrig en tornado igår utan den la sig. Alltså från ingenstans så bara så här slutade blåsa. Men vi vaknar upp till ett väldigt grått Miami idag. Vi har liksom vaknat med blå himmel, sol varje dag. Men idag är det väldigt grått. Så idag passar det perfekt att åka på utflykt. John ligger i sängen och jobbar lite. Och jag har precis vaknat här och försöker göra lite frukost till de här barnen. Men den här spisen vill aldrig bli varm. Jag tänkte göra lite bananpannkaka. Det funkar alltid. Och sen som sagt så, hallå, vet ni om det barn? Ja, han vill äta vatten ja. Vet ni om att idag ska vi se riktiga krokodiler? Ska ni stanna hemma? Nej. Varför det? Vill du inte se riktiga krokodiler? Nej. Vill du inte? Det kommer ju vara jättekul. Nej. Nej. Alltså Ivy, vi kommer sitta på en båt och så kommer man se dem i vattnet. Jag tror att det kommer bli jättehäftigt. Vi ska alltså åka, jag sa det igår, men till Everglades. Jayla, nu får du tydligen smaka här. Då är det bäst att passa på när syrran är omtänksam och generös. Gud vad snällt. Jayla, du kan få smaka nu. Men vet du vad? Han är så liten så jag tror inte han riktigt kan dricka ur flaska, Ivy. Ja, vi kan se. Nu kommer det. Nu kommer det. Nu kommer det. Ja, vet du vad? Vi ska ge Elin smaka också. Men du får... Nej! Herregud, nej! Jaylen. Alltså igår var det liksom Caesar-dressing, nu är det vatten. Välkommen till en ny jävla dag alltså. Sorry att jag svor. Så blir det ibland när det går lite fort. Nej!
Nej, Jalen. Nej, vi kan hämta en handduk så vi kan torka. Oj, för nu är det jätte... Nej, du kommer halka här. Okej då. Tack älskling. Tack älskling, kan du lägga den där i blöt? Gud vad bra. Teamwork. Teamwork, ja. Aj, vi hjälper alltid mamma, eller hur? På en god morgonpuss. Va? Mm. Tjejerna och killarna. Ja, okej. Så, nu gör mamma bananpannkaka till er. För nu är det dags för frukost. Så att vi hinner innan vi ska åka. Frukost. Nu försöker jag tänka som mig själv. Men vi ska åka till Washington Ave för att bli upphämtade då i en sån här buss. För att sen åka vidare till Everglades. Och då skulle det ta ungefär 45 minuter innan vi var framme i Everglades. Och sen var det typ en timme båt. Men så här, vi får hoppas att det inte regnar på oss. Och vi har inga regnkläder. Vi har som sagt bara sommarkläder med oss. Jag ska försöka få fram, för jag tror jag har någon tröja live i Jalen någonstans. Känns kallt, men alltså, jag måste kolla vädret. Hur kallt är det ute? Nej, det är faktiskt, alltså nu är klockan bara 07:28. Men det är 22 grader ändå. Så det är okej. Men enligt vädret så ska det regna. Vänta älskling. Ja, mamma kommer, vänta. Idag ska det absolut regna hela dagen. Och sen är det stora solar resten av tiden. Så det är okej faktiskt. Vi ska försöka bli oss lite frukost nu innan bussen går. För vi hann inte äta hemma såklart. Men eftersom jag inte äter typ jag äter ost. Men jag äter typ ingenting. Jag äter ju inte typ kött. Inte färs. Jag äter kött. Men jag äter inte fläsk. Vad hade du kunnat Jag är ta lite här? känd. Hade Ja. du pizza? Om det finns en margarita kan jag äta pizza faktiskt. Det hade jag kunnat tänka mig. Klockan är liksom Det var fint. 8:30 på morgonen. Vill du ha pizza också? Nej, vi ska du och jag dela på en pizzaslice då? Jag älskar att vi fångar dagen ändå. Precis. Det gäller att börja tidigt. Oh my god, jag fick precis ett sug i magen och bara, åh herregud, var är Jalen? Och sen bara, ja just det, han är där. Gott det var. Jättegott. Vi väljer alltid de bästa grejerna. Jay är bebis, ja. Han äter ju inte pizza. Väldigt viktigt att säga det ofta. Han är bebis. Pappa är också bebis, ja det kan man tro. De är ganska lika faktiskt, Jalen och pappa. Men nu ska vi åka och se krokodilerna. Det ska bli spännande för Chris. Hoppas det inte regnar idag bara. Men vet du vad jag tror vi ska hämta, Ivy? Vet du vad vi kollar om vi kan köpa? Såna här hörselskydd. Sådana du vet som du har haft på öronen ibland när det är hög musik. Förstår du? Vi ska kolla om det finns till dig och Jalen. För att båtarna låter ganska högt. Jag ville se om de hade typ hörselkåpor. Oj, vad har du sett där på bilden? Titta Ivy! Titta nu då när mamma stoppar in huvudet. Du! Ivy! Här då? Hej! Är det Ivy? Hej hej! Ska vi åka och se om vi hittar några krokodiler nu då? Nu får vi hålla oss. Snart kommer krokodilerna. In med örringarna. Vad sa du för något? Vi är inte framme än. Framme var liksom. Hoppas vi ser några krokodiler. Tänk om vi åker på den här och inte ser några krokodiler. Fail. Vi måste hålla utkik nu, Ivy. Och kolla om det är några ögon som kommer upp i vattnet. Ser du någon? Var är de här jävla krokodilerna? Alltså jag vill se dem. Kom fram! Eller hur Ivy? Nu får de komma fram. Först var man lite imponerad av näckrosorna, men nu är det så här, jag orkar inte se en enda jävla näckros till. Jag orkar inte titta ner på det här bruna vattnet mer. Ge mig det jag kom hit för. Jag börjar liksom mer och mer tappa hoppet. För guiden har liksom slutat prata om krokodilerna och börjat prata om växterna och blommorna. Och jag kände så här, nej, jag vill inte veta något mer faktiskt. Det enda jag vill veta, det är, var är krokodilerna? Jag vill se Han dem. pratar om konsistensen. Va? Man biter på dem. Ja, exakt. Jag bara, nej, nu har vi tappat fokus.
Alltså du vet, så börjar man bli cynisk, du vet. Bara så, det där kanske är någonting. Man bara, nej det var bara ett brunt löv istället för grönt. Ja. And folks, surprisingly enough, our first alligator front left of the boat. All the way between his eyeballs. I'll give you a minute. See. Shit vad häftigt! Wow alltså, det där var mäktigt! Oj, det är en till där! Nej men alltså, den där var enorm. Jag vet inte om man fick med det i kameran, men den var skitstor. Så, då har vi gjort det här. Alltså vet ni vad? Jag kan säga så här. Jag började trappa hoppet där som ni märkte. Men sen när vi fick se de här 2 stora krokodilerna, då kände jag så här, det var värt varenda peng. Det var värt varenda peng. Men det var det. Nu åker vi hemåt mot Miami då istället. För att det här är ju ungefär 45 minuter från Miami. Så nu tar vi bussen tillbaka. Let's go! Jag sätter på de här öronpropparna på. Hon tror verkligen det är örhängen. Ja, skulle jag sätta på dem? Gud vad fint det blir. Så, vilka fina örhängen Ivy. Men du kommer ju inte höra vad jag säger. Wow! Det blev lite lunchstopp innan vi åker hem. Och som vanligt delar jag. Vad gott Ivy. Oj, kolla! Jävla tjatskit. Nej, jag har inte beställt. Skoja. Så, välkommen tillbaka till en ny dag. Jag älskar att vi inte filmade mer igår. Men ärligt talat, efter den här krokodilturen, alltså vi var helt slut. Alltså jag var så trött. Och det var liksom regnigt, det var lite ruggigt. Så att vi låste in oss och badade hela familjen i det här badkaret. Så nu känner jag att nu är det en ny dag, ny energi och alla är nere vid poolen. Jag ska också springa ner dit snart. Men jag tänkte bara visa er nu då hur vi bor. Den här lägenheten hyr vi alltså på Fontainebleau. Ja, ni ser. Och vi hyr den här via Airbnb. Och jag kan säga så här, de som tog de här bilderna för den här lägenheten vet ju inte hur man fotar. För att den här lägenheten är wow. Alltså för mig är den här wow. Det är fönster åt alla håll. Ljusinsläppet är otroligt. Men på bilderna var det så här, ja den är väl okej. Men när vi kom in här, vi alla bara wow. Så bortse från allt stök och bortse från alla fingeravtryck på fönster och speglar och bara njut av en otrolig utsikt. Så från dörren så kommer ni direkt in här i vårt vardagsrum / kök och här sover då mamma och Lars i den här bäddsoffan. Men det här är egentligen annars en soffa med bord och som ett vardagsrum. Jag ska öppna upp lite mer här. Men alltså tänk er att bo så här. Tänk er att bo så här mitt på Miami Beach. Med den här utsikten. Alltså är inte den otrolig? Helt otroligt. Häng med ut. Nu har ni ju sett lite redan. Men häng med ut så tar vi en rejäl jävla titt. Alltså wow! Vad är det här? Alltså kolla. Och rakt nedanför det här då har ni alltså Miami Beach. Och sen har ni liksom, ja men ni ser liksom rakt över. Alltså man ser, det här är liksom hela Miami Beach. Och vi har liksom 360 view. Njut och kika. Alltså vattnet är liksom helt blått. Och kolla det otroliga poolområdet som vi också har. Som ingår då i liksom hotell, men i vårt fall då lägenhetskomplexet. Kolla. Det här är liksom många olika pooler. Och sen runt hörnet här som ni inte har sett. Det är där vi har badat som är barnpoolen. Den är också otrolig. Men kom in så går vi igenom lite mer. Jag har fler utsikter att visa er. Men alltså bara det här att komma in i ett hem. Och så är det liksom fönster åt alla håll. Alltså måste öppna upp här. Nej, det gick inte att dra med. Men ja, ni förstår, alltså kolla här. Det är liksom fönster här och så är det liksom runt. Alltså jag älskar det att du ser liksom där. Sen går du in i köket och så har du den här viewen i vårt kök. Vad är det här för trevlig utsikt när jag står och gör mitt morgonkaffe? Glöm morgonkaffe för jag har inget kaffe. För jag bor ihop med tedrickare som inte bryr sig om oss kaffeälskare. Ja, ni fattar. Dubbla kylskåp, bara en sån sak. Älskar. Snackskåp. Bara en sån sak. Åker ni till USA så måste ni köpa de här. De här är ju otroliga. Alltså de här köper jag jämt när jag åker till USA. Otroliga. Men vi stänger där lite. Och så går vi vidare. Kolla här. Kolla. Här får vi inte komma in. Det är lockt. Ja. Här är det okej. Det här var lite mer kaos än vad jag kom ihåg att det var. Det är grejer absolut överallt. Överallt. Men tänk bara på helheten. Försök tänka helhet och inte på hur det faktiskt ser ut just nu. Men välkommen in.
Och herregud. Alltså kolla också, tvätten hänger här liksom. Här tvättade jag igår så nu hänger tvätten där liksom. Oh lord. Men förutom det en otrolig säng. Men här har vi alltså en till balkong. Så det är egentligen mot samma view. Men lite mer åt andra hållet då, som vi säger. Men det är liksom mer åt den här view. Så det är väldigt, väldigt trevligt. Och sen rakt över här har vi vårt master bathroom. Kom in och kolla. Och vet du någonting jag kommer på nu? Det är att ett stort badrum, fy fan vad nice det är. Alltså varje kväll har jag, John och barnen badat badkar. Alltså ihop som en familj. Alltså det är ju goals. Alltså det är så jävla mysigt. Och vet du vad jag också kommer på? Alltså fuck alla de här moderna badkaren. Varför valde jag ett sånt här snyggt badkar till Spanien? De är absolut snygga att titta på. Bubbelbadkar. Alltså det är det bästa jag varit med om. Barnen älskar det. Och det är jättemysigt. Och lägger man en prutt så är det ingen som märker för det bubblar så mycket. Nej men alltså jag älskar. Så här har vi suttit hela familjen och badat. Och också det här. Att få en stor kommod, en stor spegel. Att ha liksom en stor plats att vara på. Att du kan vara här inne och gå på toa i fred. Men samtidigt kan hela familjen vara här. Och här duschar vi. Nej men alltså jag tycker det är toppen faktiskt. Men här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Och dörren är där. Ni kan faktiskt gå nu och stänga efter er gärna. För nu ska jag byta om, sätta på en bikini, tvätta bort mitt smink och gå ner och sola och bada tillsammans med min familj. Nu har vi bara en vecka kvar här. Så nu ska vi njuta. Så, nej, ni ska inte komma ner, men ni ska ut. Ut sa jag. Hoppas ni gillar lägenheten precis lika mycket som mig. Vi hittar den här lägenheten via Airbnb. Fontainebleau, ni hittar den där. Hej då!